Hej, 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 hej. Hej, välkomna till Webbkoda och Erik Malmsköld. Och i den här filmen ska vi prata lite grann om layout och hur man kan jobba med layout med hjälp av HTML5-taggar och CSS. Och det här är en företeelse som har utvecklats fantastiskt mycket under de senaste åren. Och det har funnits en period i någon form av standardisering att ja, men det här är en HTML5-layout. Där man använder ett x antal nya taggar. Om vi ser att den här framför oss då är en traditionell webbsida. Så har de här olika boxarna någon form av funktion. Vi kanske har logotypen längst upp till vänster. Vi har en meny på högersidan. Vi har ett sidhuvud eller någon form av bildsnurra. Som går här eller att det står tydligt vad det är för sida man är inne på. Man har information. Kanske uppdelar i två olika avdelningar. Vi har inte fullt lika intressant information men kanske kompletterande information så ligger någon form av sidebar på höger sida. Och sen så har vi en sidfot längst ner. Vilket är lite för långt här. Och man kanske har lite kontakt där nere. Om man skulle på något sätt översätta det här i HTML-taggar så har man då konstruerat vissa taggar som har ett specifikt syfte. Att ja, om du ska ha en navigation på din webbsida så har vi den här upp till höger helt enkelt. Det här är huvudnavigationen för sidan. Man kan ha andra länkar på sidan också. Men det här är den för att på något sätt navigera runt. Den ska då ligga inom navtaggen. Header-taggen är en sidhuvudstagg. Där man helt enkelt får med sig det som är intressant. För att beskriva vad det är för någon information som ska finnas med. Vi har section-taggar. Så en section det är en klart avdelad informationsmängd som ska finnas där innanför. Så det här kanske handlar om en sak och här nere handlar om någon helt annan. Därför delar man upp det i sections. Sidebaren har fått en helt egen tagg som heter aside. Och då den här sidfoten har fått en tagg då som heter footer. Sen så måste man dela in den här sidan på ett par olika sätt till. De här två blockarna här kan man också dela in inom det som kallas för main. Och main står för main content och det är alltså det huvudsakliga informationen på sidan. Som ni ser så ligger de här boxarna i mitten utav sidan. Vi kommer konstruera det även sen då i HTML. Men för att kunna lägga de här i mitten så måste man ha en container eller någon form av omslutare kring sidan som avgränsar den. Hur bred ska den vara och hur stor ska den vara. Och det här kallas för wrapper. Det är ett fackspråk som man kan använda för det. Så det ska du försöka tillverka och för att bara ta en snabb titt här innan då så tittar vi till exempel på Webcodas hemsida så har den en liknande layout att vi har en logotyp längst upp till vänster, vi har våra menyer på höger sidan, vi har en main content som indelar lite olika avdelningar och vi har då vår side på höger sidan. Det finns lite relaterad information som kan vara intressant att ta del av. Okej, så hur ska vi då börja det här bygget helt enkelt? På min högersida här så har jag ett HTML-dokument som jag kommer skriva först min HTML-kod i och sen så kommer jag skriva CSS-koden så kommer jag blanda lite grann. Men jag kommer skriva alltihopa i ett och samma dokument så slipper flippa mellan de här olika dokumenterna. Det vi ska börja med då, det är innan de här body-taggarna så ska jag försöka och skriva då den här omslutaren, den som jag kallar för wrapper. Och den har egentligen ingen specifik färdig tagg. Så jag kommer göra en div-tagg som jag kommer ge en klass och just ge den namnet wrapper. Man kan väl se det här som en härlig sån tacos-wrap som man lägger allting det går inom. Och när vi nu har skapat vår div-tagg så ska vi då här ovanför skriva lite CSS-kod och då skriver den då i min head-tagg. Och när man då ska ge en klass, en styrnamn helt enkelt, så sätter vi en punkt till början och sen så gör den sitt namn, öppnar och stänger målsvingar. Och den här tänkte jag att vi faktiskt skulle ge en bakgrundsfärg för att ni ska kunna få se hur den ser ut från början. Vi kommer att plocka bort den här alldeles strax. Vi ska ge den här en bredd. Jag kommer ge den en bredd på 1000 pixlar. Och vi kommer ge den här en minhöjd. Det är en höjd helt enkelt som kommer att kunna expandera sen allt eftersom vi gör den här större. Och här har vi den. 1000 pixlar. Jag ska faktiskt ändra om lite grann här så att ni ser att den hamnar i mitten. Ni sätter den i mitten.
Och hur sätter man ett objekt i mitten eller den här boxen i mitten? Jo, man kan skriva in margin right och margin left till auto. Då lägger sig helt enkelt där objektet i mitten. Oavsett hur bred eller hur smal vi gör själva hemsidan så kommer de att ligga i mitten. Där har jag vår wrapper till en början. Och jag har min kod här. Nästa steg då så hade jag min logotype längst upp till vänster. Och samma sak där, det finns ingen riktigt färdig klass för logotypen. Så jag gör en div, gör en klass, döper den till logo. Och där ska de in få en bild för att ligga sen. Och på höger sidan av den ska vi lägga vår meny och den döper då till nav. Så här har vi då två boxar som ska ligga på varsin sida av varandra. Vi skriver två stycken CSS-regler här uppe så vi kan se dem. Så punkt logo och sen så har vi nav. Och i och med att nav har en egen tagg så inte behöver döpa en någon klass så behöver man ta någon punkt med. Jag ger de här bakgrundsfärger också. Vi gör den här röd till en början. Och vi ger den en bredd. På 300 pixlar. Och en höjd på 50 pixlar. De här värdena kan vi självklart ändra sen allt eftersom. Och nu borde vi sätta denna. Just det. När det gäller mitt klassnamn ska jag inte behöva sätta en punkt. Sådär. Nu syns det längst upp till vänster där. Vi ska göra likadant med vår navigation. Vi ska ge den en bakgrund. Vi gör den blå till början. Vi ger den en bredd. Jag gör den här också, 300 pixlar. Samma höjd. Och där har vi den. Och jag ser nu då att de här blockerna de lägger sig längst ut till vänster och de lägger sig under varandra. Det är ju inte riktigt det vi vill ha. Vi vill ha den röda här till vänster för logotyp och den blå vill bort på höger sidan. Och för att ändra då den här fysiska ordningen så ska vi använda någonting som heter float. Så vi sätter float left på vår logotyp. Och på vår navigation så säger vi float right. Vi ska skriva float också, inte font. Sådär. Så nu ligger min navigation bort på höger sidan och min meny på vänster sida. Det som händer när man då använder float det är att man måste göra en så kallad fix på den här. Det handlar helt enkelt om att fysiken på webbsidan inte riktigt fungerar. Och jag ska fortsätta nu utan att göra den så ni ser lite grann vad som händer. Nästa steg nu då det är min header tag här. Så jag går ner till min CSS, eller min HTML-kod ska ge mig lite mer utrymme här. Sen header. Och vi ger den här egenskaper. I och med att jag vill att den här ska vara 100% bred så kan jag i och för sig skriva with 100%. För jag vill att den ska ligga bred som min sida. Vi ska ge den en bakgrundsfärg. Och vi ska ge den en höjd på 150 pixlar. Sådär. Och jag ser ändå det som jag lätt beskrev förut. Att i och med att jag använder float på min meny och min logotype så lägger sig headen under. Liksom. Och det här vill jag ju inte ha. Det är inte snyggt. Så det vi ska göra det här är en fix. Så emellan nav och header så skriver vi in en ny divtag. Ger den en klass i döper den till fix. Och det här är egentligen kan man säga, en bugg i HTML. Tanken var väl inte riktigt från början att man skulle använda float-funktionen för att kunna bygga layout. Men nu har man använt det. Men för att neutralisera detta så ska jag beroende div tag, sätta en glass på den och döper den till fix. Och sen då så har jag då en ny fixregel. Och för att neutralisera då float-funktionen så skriver jag in clear och both. Och det som händer då det är att man ser då att min header här, den lägger sig snyggt under min meny och min navigation. Nästa steg då, vi kan lätt gå och titta på vad som var nästa steg. Efter headern så ska vi gå in på våra sections. Och de här sections, de hade vi delat in i någonting som kallas för main. Så jag kommer faktiskt att sätta ut den även med en färg. Så main och aside ska jag skapa nu.
Vi har en som heter Main och vi har en som heter Side. Jag går upp till min CSS-kod igen. Jag har skrivit en ny regel för Main och en ny regel för Side. Min väg nu ska jag vilja att den ska vara bredare, så jag kommer ge den en bredd på 700 pixlar. Jag kommer ge den en minhöjd, som jag har pratat lite om förut. Att det kan vara skönt att sätta ut en sån ibland, så att man har någonting att gå efter. Sätter den på 400 pixlar. Och jag kommer ge den här en bakgrundsfärg. Gör den grå till en början. Ska se lite grann hur den utvecklas här. Där har vi den. Och jag släpper den där så länge. Min side. Ska också göra en bakgrundsfärg. Gör den till grå, men jag ska ta andra gråa kulören på den. Och det är checked in i brackets. Man kan markera färgen. Man trycker ner Ctrl-E på en PC eller Command-E på en Mac. Och för att få fram möjligheten att kunna få en sån fin color picker. Eller man kan välja vilken färg man vill ha. Ta och spara den. Och jag gör den här en bredd på 250 pixlar. Den börjar en height på 400 pixlar. Och sen stoppar jag det. Här ser ni då att min main content ligger här uppe och min side ligger här nere, nedanför. Precis på samma sätt som logotypen och menyn gjorde tidigare. Och för att lösa det här, yes, då använder vi float. Så för vår main så skriver vi in float left. Och för våran aside som ligger bredvid då, så skriver man in float right. Och det viktiga är då att man skriver in för båda. Och här ser vi nu under då hur våran wrapper börjar då ta slut rent höjdmässigt. Och för att då neutralisera även denna så får vi sätta in en fix till. I och med att jag redan har skapat min CSS-regel för fix så kan jag återanvända den på ett snyggt sätt. Så jag skriver in helt enkelt här punkt. Div class fix. Så, då kommer vi kunna sätta till våran footer här under på ett snyggt sätt. Och det är precis vad jag ska göra. Jag går vidare helt enkelt och ska placera in min footer. Och vi kan titta snabbt på hur den ser ut. Där låg jag här nere, där har den här fina färgen. Och vi kommer göra våran lite snyggare också sen alldeles strax med färger. Så längst ner så skriver vi in footer. Och framförallt så har man väl kontaktinformation och lite copyright-delar och sådär i footern. Vi gör den här en bredd på 100% för vi vill att den ska vara lika bred. Vi gör en höjd på den kanske till 60 pixlar. Vi gör en bakgrundsfärg som är röd. Jag tar faktiskt att ändra den på en gång. Den ska ha en liten lila nyans. Sådär. Det enda vi har kvar nu är att fylla våran main content med två stycken sections. Så jag går till min main. Jag tar och slår isär den. Så jag har den ovanför och en nedanför. Trycker in en tab för att visa på att det här är en information som finns innanför den. Jag skapar en sections tag först och sen så skapar jag en till. Sparar. Och sen ska vi då göra en regel för detta. Jag tycker det är ganska schysst att man försöker lägga kronologin i sin CSS-kod i ordning. Så jag skapar min regel för section här uppe. Den här ska också ha en bredd som är 100% för jag vill att den ska vara 100% av sin box. Ger den en höjd som är kanske 250 pixlar. Och vi ger den en bakgrundsfärg som är gör den röd från början. Vi ska ta och ändra den. Sådär. Nu är det här två block som ligger precis på varandra och det är därför de ser ut som de gör. En stor skillnad mellan nu då
mitt exempel som jag körde tidigare. Och vårt resultat är att vi använt mycket mer färger. Så jag ska börja med faktiskt att plocka bort färgen för dels för main och sen så för wrapper. Så att man ser vad det är som är block och vad som inte är block. Så jag går upp med min wrapper, tar och plockar bort min bakgrundsfärg som är grön. Och för den som heter main ska jag också plocka bort, så jag tror den knappt syns längre. Så där har vi den. Ett sätt som man kan göra det här för att det ska bli lite stiligare, ett konstigt ord att säga, men det är avståndet. Jag vill få ett avstånd mellan min main och nedanför. Och jag tänkte försöka rationalisera det här på ett schysst sätt så att man får den här bredden att bli exakt lika lång. Och det jag skulle kunna göra då, det är till exempel att gå in här på logo och så tar vi och skriver margin bottom 50 pixlar, säger vi. 20 pixlar räcker. Och då får man då ett avstånd här uppe. Men då måste jag skriva in den här regeln i varje avdelning. Och man kan rationalisera det här på ett ganska snyggt sätt. Då kommer jag skriva den här regeln högst upp. För jag kan sätta samma regler för flera deklarationer på en gång. Så vi sätter och skriver in logo här uppe. Sätter in en komma och skriver in nav. För jag vill att han ska få samma sak. Jag vill att min header ska få samma sak. Min section. Min aside. Nu stänger jag måsvingar. Och sen så skriver jag in då margin bottom 20 pixlar. Och då får då alla de här olika taggarna exakt samma egenskap. Just margin bottom 20 pixlar. Kanske man inte behöver ha 20, man kan ta 15. Sådär. Det här är en grov uthuggen layout för HTML5. Hade jag puttat lite mer på den här så kanske jag hade gjort en lite större header. Och sen så börjar jag fylla i då de här boxarna med information. Och då kan man ställa sig frågan, men vänta nu, ska det verkligen se ut som ett lapptäcke? Nej, det behöver det ju inte göra. Utan i mångt och mycket så kanske man gör den helt enkelt transparent. Att alla boxar får vara vita. Men under utvecklingsfasen så tycker jag verkligen att det är bra att man har en färg i dem. De är inte ser ut så här. Man kan ha snyggare färger. Men att för att man ser en avgränsad yta. För ibland ska det vara så att man förstår inte vad det är som händer med koden. Då har man då färglagt boxen så kan man då se om man skriver utanför eller inuti den. Så det är ett bra tips på vägen. När man väl då känner sig nöjd med sin layout. Ja, då handlar det helt enkelt om att börja och applicera in innehållet då in i den här. Så här ska vi ha någon form av bild sen. Det är vad vi har med logotyp. Jag börjar med att skriva en H1-tagg bara så länge. Och sen så kör man vidare. Hoppas du har lärt dig någonting nytt. Mitt namn är Erik Malmsköld och du har kollat på en film från Webcoda.